Ett, två, tre. Playfest! Ja! Det är dags att byta och ni tycker vi är jättekul. Och nu är det så skönt att hon har klivit in i byxeran. Jag känner. Det är bara kiss. För det bästa med byxblöja är ju att det är så smidigt. Det är ju som en byxa, så det är ju bara, det är bara att dra av. Och är det så att det är bajs i blöjan så går det ju byta stående också. Ja, men då river man av sidorna så här. Riva av blöjan. Och så där. Inte som svärfar som trodde att man skulle dra den. Det blev ju lite kladdigt, eller hur? Det gjorde din mamma också. Absolut, en ny teknik som de inte hade. Och använd tejpen och tejpa ihop ditt snyggt paket. Och släng den på ett lämpligt ställe. Och så torkar vi rent. Och sen så sätter vi på en ny blöja. När Billy blir större så kan hon nästan göra det här själv. Byxblöja alltså. Ett litet steg för Billy, men ett stort steg för familjen. Och nu ska jag bara kolla så att den sitter bra. Dra med fingret längs låren. Så att resåret hamnar rätt. Sådär. Och så är den ju inte bara snygg. Den är ju skön också. Eller hur, Billy? Nu är vi redo för alla äventyr. Och Nalle också. Bajsar du nu? Kunde du inte gjort det tidigare?